Som läkare inom primärvården idag ser man att det finns redan befintliga väldigt mycket resurser och strukturer i de befintliga vårdcentralerna som kanske utnyttjas på ett lite dåligt sätt. Och att vi då kunde hjälpa till att effektivisera detta arbete med hjälp av datorkraft och teknik som kan modernisera befintliga vårdcentraler och de resurser som vi faktiskt har redan idag på plats. Ja, för du är ju en av personerna bakom något som heter Läkarexpressen, som är en AI som hjälper till att diagnostisera. Mm, precis. Det är ett stöd för primärvården, både vad det gäller handläggning av olika sjukdomar och folk som söker på vårdcentralen och även för att underlätta administration för personalen. Mm. Så om man kommer till vårdcentralen och har lite ont i halsen, vad händer då? Mm. Det man gör då är att man får en platta när man kommer på plats på vårdcentralen, eller om man kanske loggar in hemma via mobilt bank-ID. Och då skriver man, presenterar sina problem för vårt program och får man följdfrågor baserat på vad man har sökt på. Så det, till exempel om du har sökt för ont i halsen, så kommer programmet känna igen att du har halsbesvär och ställa passande följdfrågor. Till exempel om du har haft feber eller hur länge du har besvär, och så sätt gör sen en värdering av dina åkommor. Mm. Och hur sparar det här tid för sköterskan eller för läkaren? Det sparar tid på många sätt. Många av de här frågorna är standardiserade frågor som man alltid ställer. Så det gör att man sparar den här personalkraften till någonting annat. Man kan dra ner på telefontid till exempel. Man ställer ofta de här frågorna på telefon. Och då kan man direkt få de här presenterade för sig, så man vet hur man ska värdera symptomen, om man ska ta prover, om man ska säga att patienten får komma, de får avvakta lite, gå hem och ta det lite lugnt, eller om de ska komma direkt, vi behöver ta prover och så vidare. Mm. Och om det är så att man inte är så bra på språket eller har svårt att formulera sig, vad finns det för risker då? Det här ska vara som ett stöd för befintlig verksamhet. Mm. Och man ska alltid kunna gå på sidan av om det skulle vara så, men systemet känner igen språket och utvecklar sin igenkänning hela tiden, så att de problemen ska inte komma. Mm. Och då har ni kört det här på ett par vårdcentraler, och vilka resultat har ni fått? Ja, vi har kört det här sedan i höstas, så det har gått igenom cirka 1200 patienter lite drygt i systemet, och vi ser fina effekter redan direkt faktiskt. Och till exempel så kan man säga att läkare kan handlägga upp till nästan 50% fler patienter i vanliga fall utan att de upplever egentligen någon större arbetsbörda, nästan tvärtom. Mm. Och det har minskat tryck på telefonen på vårdcentralen cirka 40% ungefär. Och det är små tidsbesparingar som i slutet gör stor skillnad. Mm. Vi har ungefär beräkningar på cirka 100 kronor ungefär sparad per patientbesök. Mm. Och vad säger patienterna? Patienterna är nöjda. Allt från liksom små nyfödda barn som kommer med sina föräldrar som knappar in symptomen till upp till 80-åringar klarar det här utan problem. Och de upplever också de här direkta fördelarna, att det blir mycket smidigare. Man kommer till sin riktiga vårdcentral på ett enkelt och säkert sätt. Och hur ser utvecklingen ut? Du jobbar ju själv på en vårdcentral som då är landstingsägd. Mm. Kommer ni ha det på er vårdcentral? Ja, det är vår förhoppning. Vi vill få ut det här till så många som möjligt, så många ska kunna ta nytta av systemet. Och ju mer som är inne i det, desto bättre kommer systemet bli, för att det uppdaterar sig själv genom den här artificiella intelligensen. Så det blir bättre hela tiden. Mm. Och det ger oss också möjlighet att utvärdera genom kvalitetsarbete. Bra, tack så mycket. Tack.